Julia, 1-2 hemma mot Vittsjö. Hur ser du på tillställningen? Jag tycker att vi börjar matchen ganska svagt. De är lite hetare och har det mesta av spelet. Och vi vinner inte riktigt de flesta närkamperna. Men sen tycker jag vi växer in i matchen. I slutet av andra halvlek är det bättre. Och sen så i andra halvlek tycker jag att vi tar över matchen och skapar ganska mycket farligheter. Och vi får också in en kvittering 1-1 i andra halvlek. Men sen tyvärr så gör de 2-1 på en hörna då, och då har vi det tungt. Det är ju tungt att få ett mål i baken. Men jag tycker andra halvlek kan vi ta med oss i alla fall. Men det handlar mycket om inställning nu med sina sista matcherna. Vi måste kriga. Det är ytterst nära att du gör 2-1 till Marbacken på en identisk situation som du gör kvitteringen på. Hur kände du när du såg bollen gå över? Men vi hade några lägen där, men det du pratade om, det var synd att jag inte kunde få den i mål. Men jag tycker vi skapar ju väldigt mycket farligheter på fasta situationer, så att det ska vi fortsätta göra, men vi får bara försöka få in den till nästa match. Blir det mentalt tufft när de gör sitt 2-1 mål i 84? Det är rätt sent. Ja, jag tycker det blir väldigt tufft, och det är liksom 84. Det är inte jättelångt kvar, men man får ju bara försöka ställa om och försöka jobba, men då vet man att man måste ta igen 2 mål, så att då blir det tungt. Men jag tycker ändå vi visar attityd i andra halvlek, och det är det viktigaste tycker jag. Hur ser du på hörnsituationen där de gör 2-1 målet på? Det är väl i princip deras enda målchans? I andra har ju de inte så mycket. Men nej, hon blir fri helt enkelt i straffområdet, och det ska hon ju inte bli. Jag vet inte hur det kommer sig, men det är inte bra. Ja, det blir ett nya tag och förbereda en Norrlandstripp. Yes. Nästa sväng. Ja, det är bara att jobba match för match nu. Alla matcher är viktiga, så att vi får ta nästa match. Ja, David, det har varit en tuff avslutning för Malbacken idag. Förlust med 1-2 och avgörande sker i 84 minuten. Hur sammanfattar du hela matchen? Ja, en mycket tråkig förlust såklart. Första halvlek tycker jag går till Vittsjös favör. Första kvarten är de riktigt bra och gör 1-0 också och har bud även på 2-0 i par lägen, men det reder ut situationen. Sen kom vi in och äter oss in mer i matchen i första halvlek och skapar en hel del fasta och lite smålägen. Men bra snack i halvtid att vi måste ta jobbet ännu mer och vara mer noggranna med finalpasset, sista passet, och vinna ännu mer andra bollar. Och vi kommer in i andra halvlek och gör också 1-1 genom Anna Green till Julia som är sist på en nick. Jättefint mål. Tyvärr så klarar vi inte av att stänga matchen där, utan vi försöker gå för 3 poäng. Men det är Vittsjö som har sista ord på en hörna tyvärr. Ni är ju ytterst nära att göra 2-1 mål på en likadad situation som Julia sätter 1-1 på. Ja, så är det. Vi har flera lägen. Kanske inte 100-procentiga lägen, men vi skapar ändå lägen, kommer till inlägg. Saknar sig någon spelare ytterligare i box för att riktigt sätta press på dem. Men vi har ju andra halvlek och försöker att trycka på och gå för det. Men tyvärr så har vi inte marginalerna med oss lite grann heller. Utan det är tråkigt. Hur ser du på det här att ni har i princip olika lägen på attityden i matchen? Första halvlek lite si och så, andra är mer vinnarskalle bakom era insatser. Ja, så är det. Första halvlek tycker jag inte alls kommer upp i nivå. Andra halvlek har vi mycket bättre attityd och större engagemang, löper mer, vinner mer andra bollar också, vilket gör att vi kan kontrollera halvleken lite bättre än första. Vittsjö gör det bra i första halvlek, slår längre, vinner mycket andra bollar, fysiska. Det måste få kosta, vi måste offra oss. Så enkelt är det. Katie, Thomas. Back at Strandvallen. Oh. What's your feeling now? Yeah, happy for 3 points, of course.
good to see some of the old players that I played with, and yeah, nice to play on the pitch, even though it was a bit slippery today. Isn't that a little bit nasty to come here and pick 3 points from you know, it your is real team? my hometown team. Yeah, of course, but yeah, I have to do my best for whatever team I'm playing for, so I'm happy to win, and sad that you guys lost, I guess. What's your view of the game? To be fair, it wasn't a very pretty game. I think it was tough fought and, you know, a real battle, but neither team really had more opportunities or better play than the other. I think for the most part it was a midfield battle that kind of ended in our way. You're scoring on the only goal chance, I think, in the second half. My scoring? No, Vitra scoring. Uh-huh. Only. Yeah. Yeah, I mean, I think it was a good idea to bring on a little bit more of an attacking player, and obviously it paid off. So we haven't scored much on corners, so that was nice to see. And it was a good header, not much keeper can do. So. But it was a little bit tough second half for you. Yeah, I think you guys put a bit more pressure, tried to find more long balls in. We're trying to, you know, slot in between the defenders and stuff. So it definitely put a bit more pressure, but yeah, we handled it well enough to get the points. So that's all you can ask for. What do you think about Malbakken? Do you think you can come back next year and still playing in Allsvenskan? We'll see. We'll have to see what happens. If you guys make it to Allsvenskan, it's always an option. So I love it here. So it could be something to look into. Thank you, Katie. Yes, good to see you.